Hej och välkomna till Hypomix. Jag heter Elna. Och jag heter Adriana. Och vi ska göra en challenge. Vi ska alltså gå ut i skogen och mål. Med vattenfärger. Ja, så vi har färger, papper, penslar. Som vi måste packa ihop. Ja, därför är det så roddigt här, för att vi packar ihop. Alltså, jag tycker om vattenfärger för att det är enkelt att blanda färger. Så att det ser fint ut när det går som en övergång, typ, kanske typ gul till röd. Ja, det är som är jättekul. För alltså, fast man typ gör något helt huliganiskt, så blir det ändå ganska bra. Vi kan ju visa några teckningar. Ja, fan vad ljus. Den här är jag nöjd med, för jag fick färgerna att blandas jättebra, tycker jag. Den här så gjorde jag med vattenfärger. Han är klottrig för att jag ville att han skulle bli så här konstig. Så jag bara satt i extra mycket vatten och sen så sprättade jag. Man kan faktiskt ha en tandborste av sprätt också. Vi har en diskborste på BK. Den här är också gjord i vattenfärger. Det tog jättelång tid att måla. Vi tog typ 3 färgtuvar också. Den här tycker jag om för att han är som... Han är inte hel. Han är annorlunda än andra ananaser. Nu ska vi ut i skogen för vi ska utmana oss själva. Vi ska far och måla med vattenfärger när vi är blinda. Staffliet! Så vi ska alltså försöka att måla blindfolded. Så vi kommer inte att se alls vad vi gör. Tack. Det ska bli jättekul. Vi är här i skogen och vi hittar en fågelholk och en tekanon som vi ska måla av blindfolded. Jag kommer att dra ner mössan så här och jag kommer att dra ner bindlin så här. Men vi har regler också. Vi får inte se på vad man själv målar, of course. Men vi får blanda, alltså vi får se medan vi blandar. Men vi får inte se på varandras heller. Mm-mm. För det blir fusk. Och vi har bara 10 minuter på oss. Så. Nu kör vi! Jag är osäker på hur allt blir. Jag kan inte se vad jag gör så hela tiden. Jag vet inte om jag gör ett nytt träd nu eller om jag håller på med samma. Åh, herregud. Tiden är ut nu. Okej. Okay. Åh, nej. Okej, okay, nu trycker vi på stopp. Jag var för vått för att klicka. Stänger jag. Okej. Är du redo? Mm. Då kör vi. Hoppas jag ser ut som jag ska. 1, 2, 3. Det ser ut som att jag gjort ett fönster där. Oj. Men ditt är jättedetaljerat. Elna ser på mitt, du har bara en enda klump. Hej, det är du fick formen på tekanon. Mm. Helt. Nu är vi tillbaks i mitt rum och har målat klart. Ah, ganska mitt, kul. Alltså. Ah, vad är det som händer här? Ser ut som en klump. En fläck i världen.
Det här ska tydligen föreställas att vara fågelholken. Ja, alltså, det här ser ut som en träkojo i Finn och Jake-serien. Sige! Här finns... Alltså, vi ska ha en fågelholk och så bara tre. Och jag vet inte varför det finns en sol där heller. Det var inte soligt. Gå in på Hajobos Instagram och röst på vems ni tyckte blev bäst. Min eller min. Okej, nu är programmet nästan slut. Fast en sak till. Imorgon är det ju rocka sockan-dagen. Så kom ihåg att ha på er rocka sockor. För vi ska ha här. Och alla våra klasskompisar ska ha här. Och sen så måste vi också komma ihåg att det är okej att vara olika. Det är jätteviktigt. Men hej då! Hej då!